Jag ska här då visa vilket ekvationssystem som finns representerat i den här figuren. Så Jag ser här att båda två är räta linjer. Både den här linjen och den här blå linjen. Så jag tar fram räta linjens ekvation. Jag ser här att m-värdet för den här linjen den är minus 1. Och Sen ser jag om jag förflyttar mig två steg i x-led. så och den här linjen ett steg neråt. Så k-värdet här det är minus 0,5. Så den första linjen borde då se ut så här. y är lika med k-värdet minus 0,5x och så sen minus 1. Så. Sedan den här blå linjen då ser jag det att m-värdet är minus 2. Och jag ser att om jag förflyttar mig tre steg i x-led så åker jag ett steg neråt i y-led. Så k-värdet här är minus 1 tredjedel Så jag får då y är lika med minus 1 tredjedels x Och sen ska jag subtrahera med 2 där. Så här ser alltså ekvationssystemet ut.